Nu är vi då på baksidan här av Taffelberget. Här bakom här så ser vi, där ser vi det här Lion's Head. Och så ser vi, där borta ser vi Robben Island. Det var ju där Nelson Mandela satt. Och så ser vi ju, det är Sea Point man ser däremellan, måste det vara, tror jag. Stadsdelen. Och här nere, för här åkte jag bil igår. Och här ser man ju det här solbadstället Camp Spey, måste det vara, tror jag. Åka bort här hela vägen, här ser man, här fortsätter i berget och runt här så att säga. Och så, och sen här har vi lite snygga tjejer och så här ser det ut här uppe. Hello! South Africa! Yeah! Och så där ser det ut. Tack för det, hej!